tillbaka från semestern. Och lite uppehåll. Det var mycket annat. Hamnar ju rätt in i smörbytten som ni ser. Ja, men jag har faktiskt varit på en annan gallring innan, men det var väldigt blött så vi avbröt den och fortsätta i vinter. Så att vi får väl se om det hinner komma någon film därifrån. Vi började spela in den, tänkte filma igen sen när det var klart. Vi får väl se om det går att göra någonting av det. För nu är ju tanken här framöver att vi ska försöka släppa film typ två i månaden, en varannan vecka. Det blir lite, ja, jag har lite olika grejer på gång här. Det blir nog bra. Sen kan ni ju gärna, om ni har någonting ni vill se eller något förslag, så kan ni ju gärna kommentera eller skriva på Instagram. Så är det lättare att veta vad man filmar och så. Den här filmen går ju väldigt lätt att göra. Jag vet inte riktigt vad som har hänt med den här då. Det är typ 5 hektar som ser ut så här då. Det är som slid. Det har nog missats att röja någon gång i tiden. Men det var ju bra att det fanns, då kunde vi flytta direkt från den blöta hit. Just nu är det ju sol, men det ska ju regna 50 mm i veckan bara, så att kommer inte vara på alla ställen direkt. Ja, speciellt inte gallring, det är kanske lite lättare i slutet av verket om man hittar någon. Dels blir det så mycket ris och så sen så är det ju inte lika noga om det råkar bli några små spår på basvägar och liknande. Men i gallring så är det lite mer känsligt eftersom att skogen som står kvar ska ju klara sig några år till från diverse skador. Tråkigt att fara in och gallra och så förstör man allt. Men här är ju ganska topp faktiskt. Just nu är jag på en vanlig stickväg. Bilvägen här uppe, det är som, ja, jag tror att vi kommer få se något röna virus också. Då kommer ni se att det är väldigt, det blir som väldigt korta slag, typ 100-150 meter från bilvägen och avlägget rakt in liksom. Och så hugger man lite slinger ner och så kör man en sån här stickväg tillbaka. När det ser ut så här, då är det ju väldigt fördel att ha de här röda armarna som öppnas nu, flerträdsarmarna. Då kan man ju, om man vill, plocka på sig massa små träd, så slipper man köra kran som vi hämtar på träd fram och tillbaka. Det är ju ännu mer effektivt på slingor när man ska dra allt från ena hållet till andra. Spara mycket bränsle och tid. Så blir det också större högar till skotern. Framöver till en ny 855 och sånt. Det kommer det komma en video på, och så har vi några drönarvideo video och så blir det någon sån här. Och sen har vi bytt eller köpt en till servicevagn med verkstadsdel och sängar och toa och kök och grejer.
med en liten video på den när vi hämtar den och inreder den och så. Eller ja, hämtar den kanske inte, hämtar. Från att vi börjar rita upp och designa tills vi får den färdig. Vi ska komma här i september så vi får hoppas då. Kan leverera. Leveranstid. Kedjan hoppar, men när det är så här oröjt då är det mycket på vägen fram som kan vara iväg. Lite irriterande. Okänd uppringare. Stammen här är, jag vet inte exakt vad den ligger på, men jag tror att den är runt 005 nu. Planerat var väl 006 tror jag. Så svårt att beräkna när det är så mycket röj i stammen. Vi helst inte ta massa små träd. De är både dyra för oss och för markägare. Sånt. Men ser det ut så här så måste man ju som ta vissa för att bara ta sig fram eller se någonting. Eller typ på någon plats att lägga högarna på. Det går väl ganska bra att hugga så här när det är ljust och fint. Men det är värre om det är vind. Snö på träden, mörkt. Då blir det oftast inte bra. Det är väl egentligen bara att det är ju väldigt stor risk för slamskador när det är så tätt. När man ska hålla på och röja bort sånt här då är det lätt hänt att man nuddar något träd med aggregatet eller att de här kvistarna man puttar bort nuddar dem. När det är så här varmt på sommaren så skadas det ju väldigt lätt. Bark. Det är egentligen det som är tråkigast.
passa på att trycka bort sly så här så man ser vad man gör. Så att det ser någorlunda snyggt ut efteråt. Svårt att få de här riktigt snygga resultaten. När det blir så här, det blir som... Man ser ju vägen tydligare och så blir det som mer bara att sli av på sidan. Alla de här små träden först innan man ska försöka fälla något grövre så här. Annars fäller man sönder. Skador här, men förra stället jag har varit enormt mycket toppbrott, då är det också svårt att få något snyggt resultat om man inte kan välja vilken stam man vill ta. Man får försöka lägga själva stickvägen då, där det är som mest skador, så att man inte lägger själva vägen i bland de fina träden som lever och är kvar, och så sen då när man ska börja gallra bort på sidan om sig, då har man bara skadade så att man får ta bort allihop. Lite dumt, så att man får ju som ha lite blick framåt och kolla. Och här är det som sagt inte så mycket skador, så här kan man väl lägga vägen i princip vart man vill. Och då kan man ju hålla det optimalt avstånd mellan stickvägen och slingor och liknande. Hey. Det är helt fel. Då kan det istället komma någon sån här övergrova träd som tallarna vi tog bort nyss till exempel. Då kan det vara bättre att försöka jämna ut beståndet lite åldersmässigt, höjdmässigt. Så kan man ta bort, valde att lägga vägen där då för att ta bort just dem. Kan jag passa på att kvar jämn ålder i skogen här på båda sidor. Göra en smal och fin väg. Annars hade jag bötat bort jättemånga små träd på sidan för att komma runt. Då. Och så hade jag fått rensa bort alla understickare som växte under tallarna liksom för att de skulle få en chans. Så då hade det blivit väldigt, väldigt öppet här istället. Men det får man som ett jämnare stånd. Så det är inte bara att man åker runt och försöker plocka bort de minsta. Utan man kan väl säga att det är först och främst de skadade. Och sen är det ja, men de som sticker ut både i beståndsmässigt, vilket träslag det är, men även åldersmässigt. Och här är ju som ett riktigt landbestånd. Just där vi är nu är det lite mer barr här, torrare närmast bilvägen. Så man kommer längre ner i beståndet mot en av vatten där nere, då är det som en löv, så att det blir som ett naturligt blandat bestånd här. Lite mer barr här uppe och så lämnar man lite mer löv där nere. Thank you.
också, så det är inte mer än rätt. Jag försöker göra ganska stora högar här också till skotan, för det är ju, när det är så klent så blir det ju, för att få en bra grundyta så blir det ganska många stammar kvar. Så det ligger ju väldigt, högarna ligger ju liksom ganska tätt in och knölar mellan träd. Tacksamt att inte behöva vara och ta mellan varje, utan här försöka göra lagom stora högar. Sen blir det då slingor som kommer gå mot det här. Då kommer det ligga en virkesrada till här. Här hade man ju kunnat trycka ner bara. Så nära andra träd, så då är det risken att man bara skadar dem som sagt, så då är man liksom där, det är bättre att försöka ta med sig. Åka ut samtidigt.
batterier kvar, men vi kör tills det är slut. Ska även investera i en annan kamera här framöver så att det kanske blir lite mer. Det kommer några önskemål om att få se lite typ service eller något. Småskruva i någonting. Det kommer kunna vara lättare om vi köper den kameran. Då får vi se den. Sällan man lyckas tajma in här i Sandrot just när det är någon här och filmar. Det är ju bra om man kan ha ett stativ. Då kan man vara förberedd. Vi kör ju mest på köpskog som vi kallar det, alltså privat och markägares gallringar och slutavverkningar som någon av virkesköparna på SCA som jag kör för då har köpt, men just det här är ju då SCAs egna skog. Det är fint att det finns tillgång till det i sådana här lägen, till exempel att vara för platt nu då för att köra på köpskog, då kan man tvärflytta några veckor till egen skog och köra så på sådana här mer anpassade avverkningar så slipper man ju köra sönder och göra massa körspår bara för att få köra. Thank you.
sagt bara runt här och så kör jag ett slinger ner då mot andra kanten och så gör jag en sån här stickväg tillbaka och så fortsätter jag då. Kommer säkert synas kanske på drönarbilden, hur jag menar. Kan ju även filma kartan här ska du få se.